Många över medellinjen. Så lite längning i traven på långsidorna. Snett igenom, även där en liten förlängd steglängd, allt efter förmåga. Kommer fram i höger galopp. In på volten här nere, visar en arbetsgalopp, lite lugnare, han kan komma tillbaks lite grann. Följer fyrkanten, visar lite förlängda språng. Snett igenom och byta varv. Man heter arbetstrav och sen i galopp på kortsidan.